Peter, välkommen till Trelleborgs FF. Tack så mycket. Du kan väl berätta lite om dig själv. Vem är Peter Svärd? Jag har ju jobbat inom fotbollen i ganska många år och själv spelat lite grann tidigare. Just nu så bor jag i Åhus familj, fru som heter Carolina och en katt som bor hemma hos oss. Vardagen är väldigt mycket fotboll normalt sett och ser fram emot väldigt mycket. Och komma till Trelleborg och få börja starta upp och träffa spelarna och börja sätta min prägel på verksamhet och lag. Jag tänker den nya rollen som manager är ny i Trelleborg också. Hur ser du på den rollen? Nej, men jag tycker den ser lite spännande ut på massa olika sätt. Dels med min bakgrund och som tränare och den erfarenheten jag har av det på allsvensk nivå och Superettan, så känner jag också att det ska bli jätteroligt att få vara med och påverka truppbygget över längre tid och strategierna över längre tid och bli lite mer långsiktig i det arbetet. Det finns några goda exempel i Sverige, Norrköping är ett sånt exempel som har jobbat med manager ett tag, och jag tror starkt på den modellen. Mm. När Christian Heinz och Magnus Andersson, de får ansvar som tränare nu, hur kommer samarbetet se ut mellan er? Nej, men vi kommer väl att träffas en gång redan och börja prata lite grann kring fotbollen och hur det har sett ut, och de har fått lite grann av mina tankar kring hur jag vill att det ska se ut framöver och så vidare. Så det kommer att bli ett väldigt nära samarbete där både Magnus och Christian kommer att ha tydliga arbetsuppgifter. Förhoppningsvis också kommer vi rekrytera en målvaktstränare som också kommer att ingå i teamet och vara en del av det samarbetet. Så att vi blir ett starkt ledarteam tillsammans med de andra som är kvar och som kommer att jobba runt de här sakerna när det gäller det medicinska teamet med Filip och de andra. Över 20 år i ledande roller inom elitfotbollen, vad är det viktigaste erfarenheten du tar med dig in i den här nya rollen? Ja, men det är dels att man har ett stort förtroende till sin egen idé och sin egen person, att man litar på den styrka man har. Att man är lite nyfiken och vill utveckla och jobba med den processen också, både med sig själv och med laget, för att förbättras och förfinas hela tiden i det som man gör, både på planen och utanför planen. Och sen är det ju också det här med att ha stor tillit till sin organisation och den kompetens som finns hos de personer som finns hos runt en i tränarstab och ledarstab, men också att man har ett starkt förtroende för sina spelare och deras egenskaper och starka sidor. Slutligen då, hur går dina tankar kring säsongen i kommande säsong i Superettan? Ja, just nu så ser jag med stor spänning och glädje fram emot att starta upp och jobba med Trelleborg, och att Trelleborg också är ett lag här i Skåne som ska har stora möjligheter att etablera sig i Allsvenskan på sikt, tycker jag. Men framförallt nu är det att sätta sig in i verksamheten och bestämma hur de första träningsveckorna ska se ut, för att vi ska få en bra uppstart, att vi får bra rutiner runt laget både på planen och utanför planen och kan träna bra framförallt här nu under försäsongen. Jag ser jättemycket fram emot att möta och träffa spelarna för första gången här när vi kör igång den 14. Jag känner till en hel del av spelarna rent spelarmässigt, deras spelarprofil och så vidare, men det är många som jag kommer träffa för första gången liksom personligen, så att det ska bli jättespännande. Tusen tack Peter, än en gång välkommen till Trelleborgs FF. Tack så mycket.